Jag försöker ju till hjälp honom sin vlogg igen. Så här är det. Den här vloggen är lite speciell faktiskt. Så här att jag har ju precis börjat med mina jullåtar. Faktiskt har jag ju. Och Arvin håller på att göra sina jullåtar. Jag håller på att göra nya, så kan jag säga, jullåtar. Till den här vloggen som jag sa precis ändå. Tänker nu. Okej. Victoria har precis börjat göra sina... Okej. Victoria har börjat att göra sina jullåtar. Punkt. Arvingarna håller på med att göra nya jullåtar. Missa den här vloggen, lugna på det bara för det. Men det var inte sant faktiskt. Du vet ju hur jag har sett det till och med. Egentligen har inte kollat till det egentligen. Det ska jag inte göra. Men faktiskt inte, det ska inte jag. Men på natten. Men jag har sagt att jag ska göra en del två av den här vloggen. Av den här Victoria som slutar med att släppa sin telefon på natten. Del två, bara till exempel. Och sötsaker och vardagsartiklar och sånt här. Det var så att jag ska göra något om det. Faktiskt också så jag slutar med det. Alldeles strax inte är, men det är klart när klockan är 1:13. Då ska jag ha film, faktiskt. Så det är ett om det bara. Den här vloggen är som jag sa precis. I nästa vlogg jag ska göra så är det privat hemlig igen. Det står samma sak, fast bara om Arvingarna att göra. Att de håller på med det. Och det som jag sa precis där. Sen nu, Arvingarna håller på att göra nya jul... Okej, Arvingarna håller på med att göra nya jullåtar. Inför julen. Den vloggen ska jag göra sen, nämligen. Men jag kom på mig varför inte göra en vlogg här, faktiskt. Jag vill gå iväg för att jag inte har Kitty som var med i vloggen. Om inte ni vet så är jag ihop med jag håller på att säga Kitty här. Men egentligen, jag är ihop med Tindra. Igen. Det var så jag, men det är för att den här gången, det sa den här gången, för att jag och Jonna har varit ihop i 14 dagar och 2 veckor faktiskt. Det är mig. Men nu känner jag bara, nej men det är bättre att nu, det känns som att jag har blivit, vad säger man, en annorlunda person. Det ser som tiden att jag stannar kvar vid en person hur länge som helst. Och sen efter det när jag bara, nej men nej, nu vill jag ändå byta, då när jag bytte sådant, jag har ett fall av sen bara, men om vi känner varandra, men vi har varit alldeles för länge nu, till ja, ett år typ eller 2 år, men nej, nu kanske det är bättre att vi har att börja om på nytt faktiskt, och då gör jag det såklart, eller vad är det, eller 2 veckor eller sånt där typ, så det, men det gör ju ingenting, så det är ett om det bara, men Kitty tror att hon är kär i henne. Men det stämmer inte. Men däremot, nu på torsdag så är det träffdansen. Faktiskt, tror jag att det var. Och sen den 1 oktober, som är nästa vecka, så fyller jag faktiskt Jonna år. Glömde jag gratta henne. Jag kommer inte ihåg någonting om det till och med. Okej. Jonna fyller 27 år nu på tisdag nästa vecka. Missa inte den där vloggen. Det var inte sant faktiskt. Hon gör fast jag. Hon ligger gammal som mig då. 27. Faktiskt. Och sen på torsdagen där samma vecka så fyller Rasmus år. Så det är verkligen tajt faktiskt. Och samma dag så är det. När hon fyller år så har jag dansat så lite. Men inte bara det. Det är också att Kitty är hemma för att hon åker iväg med den här fungisbåten, den här Danmarksbåten. Faktiskt, jag vet inte om alla åker med, men jag ser helt enkelt hur det ser ut med det. Och nu har alla sett att det är jul snart. Alla har märkt det, insett det nu faktiskt. Jag vill säga det egentligen att ni vet om det här, att jag har aldrig jobb med traditioner eller så. Det gör jag inte heller, utan jag
Jag vet att ni ska tycka att jag är alldeles för lång, alldeles för tidig, men det gör ingenting. Jag vill ändå vara alldeles för tidig, gå till i alla fall bara för att jag är en sån person. Men jag har bara börjat att göra julvloggar, det första jul- och nyårsvloggar till exempel. Som jag håller på med. Och sen så, idag är det bara det jag har gjort en jullåt än så länge som är uppe på kanalen redan. Om ni lyssnar på den så kommer vi gå in och göra det på en gång. Men och dessutom så kommer min låt såklart nästa låt jag ska göra en måndag, så ska jag göra om Vi drömmer om, eller Vi drömmer om en advent faktiskt. Det ska jag nu på måndag faktiskt ha tänkt. Och jag vet exakt vad jag ska ha för instrument. Samma som det i det här låt så har nu den här ding i början. Och sen ska jag ha synta som har här inne, nämligen. Jag får visa sig. Du är där borta. Den är inte där. Den ska jag ha faktiskt. Med juliga ljud faktiskt. Här gången, alltså mer juligt faktiskt. Som här typ är det sån här som där glittrigt ljud och sån där grejer. Eller vad vet jag, det luktar mycket av pepparkakor och löskatter. Det är typ att jag är som riker. Att man luktar som och glögg ljud på något. Till exempel sådana grejer i den här syntan till exempel. Och sen ska jag också ha verkligen, du kan säga, men sådana här verkligen klia ut mer. Och så har jag såklart gitarr och sådana saker, kanske gitarr, men jo, gitarr ska jag ha. Och när jag började med det här så jag hade den här låten först. Och sen går jag över till, faktiskt, till lite så här, vad säger man, klassisk orgel, orgel, annat fiol. Och sen så kommer den här, som jag har här ute. Och sen ska jag ha lite så här glitterljud och glöggljud och sådana saker också. Så det är lite så här, den där grejen är lite juligt helt enkelt. Jag börjar med det här. Ja, det är här låten som jag har gjort precis. Faktiskt. Så missade det. Så den låten ska jag göra på måndag igen. Vi drömmer om advent. Och den är också en koppling till Arvingarnas jullåt Dröm om december. Faktiskt. Till exempel, jag är ju för att skriva både hard för advent och god jul på mina beskrivningar. Till exempel, inte bara det. Det kanske är en annan sak, jag säger om någonting. Ni kanske känner igen stället där jag sitter. Det var här inne som jag satt och hade ju start. Och nu minns jag efter hade sommarsemestern. Och nu minns jag, det var mysigt då, för du åkte ju till Plåselandet och saker. Ah, ja. Det står stilla natt här. Stilla natt. Men i alla fall. Men det är faktiskt sant faktiskt. Det är där, och det är därför jag har börjat med jullåtar. Men också har jag, som precis att jag skrev det redan nu. Snart ska jag köpa julklappar, det är riktigt, men jag har gjort det lite grann från Spanien i och för sig, men faktiskt så har jag ju, och så ska jag köpa mer julklappar i sista veckan på oktober faktiskt, till exempel, och nu så lirar jag julmöster igen här i senkvällen till exempel, men också jag har hört andra har sagt att det finns julsaker igen i butikerna och sånt här. Och sen har ju alltså alla insett att det är snart jul. Alltså alla har insett det. Även min stora bror, han har också gjort det. Också insett det i lördags. Bara, det är ju snart jul. Så här. Det är tre månader kvar till julafton. Så här.
Din nästa offentliga vlogg ska göra är om det som sa precis. Ändå. Du är en till julvlogg i alla fall. Tills jag känner. Okej. Okay. Okej. Okay. Victorias bror sa Victorias bror sa i lördags att jag är 3 månader kvar till julafton. Missade inte den vloggen. Det var detsamma just. Det är ju också det. Idag är 24 september. Så idag är det exakt 3 månader kvar. Men det var detsamma just som jag sa precis. Och alla har insett det nu. Och det är bara det. Det är bara att alla har insett det nu. Utan det är ju därför egentligen som... Det är ju som far heller. Det är ju 3 månader kvar nu. Idag är det exakt 3 månader kvar till julafton. Men innan det så ska det vara Halloween. Alltså Halloween. Men också ska det vara som... Jag vill säga, ändra våra klockor till vintertid till exempel. Och Jonna till förlor till exempel. Och sådär. Så det hände ju en del innan såklart. Men ändå. Så det, och nu har ju arvingarna börjat göra nya jullåtar till och med. Som jag kommer dansa till sen faktiskt. Inte än, men så när alla... deras nyaste jullåtar är klara. Jag har lagt upp dem på kanalen, eller på kanalen säger jag, på deras Spotify-lista. Och när jag har lagt upp det på Spotify, då kommer jag lägga till dem faktiskt på min Spotify-lista, såklart mina 3 olika. Faktiskt, jag längtar redan att höra redan, och även så längtar jag till att det är bara det, att längtar jag det, utan jag längtar att för att lägga upp dem det första, och jag längtar att jag dansar till dem också. Jag längtar igen. Och jag har, och så Tom sa ju Kitty förut att ja, det är mina vänner förut, men det stämmer ju inte. För att egentligen är det så här att arvingarna är ju min älsklings, alltså, ja, jag vet vad jag menar, Tindra, eller så, ja, förlåt Tintin, alltså, väl, förlåt, så jag sa fel om Tintin. Faktiskt min älskling, faktiskt våra vänner är det faktiskt, och så det gör en massa rå saker faktiskt, så det allting kör igång nu faktiskt. Och nu är ju idag är tisdag, imorgon onsdag, imorgon ska jag inte gick igen, men däremot när jag kommer hem från Ica så är jag ledig. Yes, faktiskt. Det var skönt faktiskt. Då får jag sommaron antingen till 8. Faktiskt. Det kanske ska sova till 8 i alla fall. Eller 10 över 8. Jag vill säga. Jo, 10 över 8. Jag kan säga till personalen om det. Det kan ni väcka mig. Jag kommer gå upp 10 över 8 på torsdag. Eller prick 8 vill jag säga. Jo, förresten. Jag lägger upp 8 på torsdag. Det blir 9, 10, 11, 12. Sen är det... Vänta, är det 9, 10, 11. Ja, det räcker. Det är 3 timmar. Då hinner jag ju. Jag går upp prick 8 nu på torsdag. Faktiskt istället för 7:15. Eller istället för 7 menar jag så väl. Faktiskt. Och då kommer jag göra min smådning själv då faktiskt. Bara för jag börjar på morgonen att jag vloggar. Faktiskt, jag hade gjort det idag. Jag glömde visst det. Men sen vet om det bara. Men sen kommer jag inte vara hemma sen på torsdag, för att det är samma sak. Jag kommer gå upp efter då för att jag ska iväg, nämligen. Faktiskt, det är sant, jag ska det. För att jag ska faktiskt till Skövde, nämligen. Fixa nya skor, inte sådana skor dock, nej, utan andra skor faktiskt till mig. Faktiskt. Jag har tagit tekniken i projektet, så det är därför jag är ledig. Så jag kommer inte hit förrän på fredag igen. Och då är det städ och sådana saker igen. Och inte bara det, betalar ingenting. Jag får själv här precis nu. Jag får se hur tjej var här. Precis. Faktiskt så upptäcker jag att det är Lucia på bilden. Den 13 december så är det Lucia.
varje år. Det kan vara lite moklatigt som det jag sa precis till henne. Okej, den 13 december så är det Lucia. Den 13 december så är det Lucia. Det har alltid varit i varje jul. Varje jul den 13 december så är det Lucia. Missade den vloggen. Det var dramatiskt. Där också. Det är ju om Lucia. Dagen faktiskt. Och så ska jag också göra om vaffeldagen. Jag har just att det är alltid dag innan jag fyller år till exempel. Så det finns en del fortfarande mycket vloggar kvar jag kommer göra. Sen när jag kommer hem idag så är det samma vlogg jag ska göra om arvingarna att göra. Och sen var det privat hemlig. Jag ser mat 16:30 idag för jag ska iväg till dansen igen idag. Och imorgon är VIP igen. Alltså min VIP igen. Så det rör på helt enkelt. Och någon gång kommer ju min kollega Max ringa mig och höra av sig till mig om han behöver hjälp. Så att så nu vet om det bara. Då kommer jag nog där borta igen som vanligt. Nej men det var samma just. Och dessutom inte bara den vloggen ska jag vara arvingarna utan efter så här, jag kanske om jag hinner, om jag orkar så här kommer hem från dansen. Då kan jag göra en till vlogg om, eller kortare vlogg då kanske, om arvingarna också att göra fast om de kommer låta en dans på Brunnö brygga med Frida Gren. Och faktiskt så missar de här vloggarna helt enkelt. Mer vloggar kommer det och nästa vlogg som sa det här, då är de min bror sa att det är temat kvart i julafton och sen ska jag med Lucia, alltså med Lucia dagen och sen efter det så ska jag byta från jul till varför till våren igen för att flytta tillbaka till vår vlogg mitt i allt från ingenstans för då ska jag göra vaffeldagen faktiskt, tänker ni bara okej okay. Vaffeldagen är allt. Okej, vaffeldagen är alltid dagen innan vi tar innan vi vaffeldagen är alltid dagen innan vi tar fylla år. Missade inte den vloggen. Det är en vår vlogg jag ska göra och efter det så kanske jag är säkert var på våren faktiskt ändå för jag ska ändå göra en ny vårlåt i vår igen nästa år. Och du vet vad jag ska göra igen. Jo, det vet ni redan vad jag tänker på redan. Det är ingen vanlig låt heller. Ja, det är ingen vanlig låt är det inte jag ska göra. Det är ju vanlig vår låt. Det här är väldigt glad låt jag ska göra. Väldigt glad låt faktiskt. Och det är man kan dansa till den om man vill. Men det är väldigt glad. Positivt verkligen. Det är väldigt glad man kan dansa till den. Man kan också se den med. Ja, möjligt egentligen, men låten heter inte Våran är glad, utan låten heter något annat. Själva låten heter något annat, faktiskt. Ser nu. Jag tänker bara nu, jag tycker jag sjunger lite bara. Va, ja, jag sätter mig. Absolut. Hallå, eller? Det är min kollega. Alltså, Torbjörn. Jag tänkte bara att jag är nu. Jag tänkte bara. Okej. Jag är ute och fiskar. Men solen går. Jag tänkte bara. Är du trött? Ja, lite. Okej. Okay. Ursäkta att jag tror Björn Jesper mitt jag mitt i vloggen. Okej. Okay. Då får man sola bada. Eller kanske man kan. Okej. Våren är tillbaka. Man får bada och sola. Och så
hare här inne. Appara sola si. Prostrate. När man har ätit av i grillen, jag tar med dig på brytan för att låta vara andetag att ta sig igen. Där var det faktiskt, våren är min bästa vän. Våren är vår bästa vän. Och den ska göra faktiskt i nästa år. Faktiskt. Och inne var det, jag fick också 28 nästa år. Så missade alla här vloggar nu. Nu ska jag gå tillbaka in till medierummet igen. Jag gör den här vloggen. Och så återgå till den andra vloggen igen. Jag kollade på faktiskt en gammal vlogg. Och jag och Torbjörn som sitter här bakom mig. Vi två plus Jonna ska ha film nämligen alldeles strax faktiskt. Sitt. Och vi håller på att filma in en sak faktiskt. Vi håller på att filma in, eller jag filmar egentligen. Torbjörn och han sitter och läser nyhets... nyheterna egentligen. Alltså nyhets... Ja, någonting. Vad man kallar för. Faktiskt. Nyhetsgrön, någonting. Och Jonna är faktiskt väderprognosen faktiskt. Så att vi håller på att filma in det nämligen. Det är nu inte om det bara. Men det här vloggen är inte om det. Utan det här vloggen är om mig och Arvin att göra. För att nu ser det på min tröja. Att jag har Arvin på mig. Men om det ser mer om Arvin så kommer det. Jag vet exakt vad de gör just nu faktiskt. Faktiskt det vet jag. Så jag antar antagligen antingen i studion fortfarande. Och grejer med jullåtarna, eller så är de hemma och grejer i alltså höstgrejer, alltså höststäder, eller fixa in hösten faktiskt. För det är ju höst, verkligen. Men glöm det planerat helt enkelt, nu ska jag gå tillbaka igen till den här saken igen. Och Tobi har fast där och njuta av det sista av rasten innan jag ska film faktiskt. Visst du har film? Vad sa du? Ja, du har film. Ja, men jag har det. Jag filmar igen ju. Jag filmar ju dig och jag... Ja, jag är dum. Det är inte lätt att komma ihåg. Nej. Nu förstår jag att vi inte vaknar på så här. Vi är helt förvirrade just nu. Alltså, jag tror att vi behöver kaffe i sig. Ja, så ligger det. Oj. I år så hoppas jag att det blir mer julvloggar såklart i jul. Återigen, men den här vloggen är inte det. Den här vloggen är vad jag har att göra. Just. Gud, glöm det från nu. Från mig och Torbjörn och resten här. Torbjörn? Ja, precis. Alltså, jag vill egentligen att jag, från mig och Torbjörn och rösten här på jobbet, framförallt mest min älskling och Arvina,
önskar vi er en fin höst för att just ta hand om er. Och en fin jul som kommer framför oss. Faktiskt, nu ska jag tillbaka in igen till medierummet innan vi har film. Faktiskt. Jag hundar uppifrån. Faktiskt. Ha en hel dag nu. Det är en liten dag. Puss, puss. Jag ska göra.